Ja, som sagt, vi heter alltså Johannes Åsberg respektive Jesper Allén och kommer från ett nätverk som heter Jimby Göteborg, vilket står för Yes in my backyard Göteborg, som är ett nätverk som är positiva till stadsmässig urban förtätning och att man utvecklar en levande blandstad då, där man kan gå och cykla och så. Ni kan få gärna läsa mer om oss på vår hemsida som vi har, där vi publicerar mycket saker, och det kommer dyka upp spännande grejer efter vår föreläsning på den, så att diskussionen fortsätter där. Så jag hoppas ni går dit och deltar i diskussionen. Men vi är här för att prata om en ny stadsplan för centrala Älvstaden. För centrala Älvstaden, som vi säkert känner till, är alltså en grupp som är tillsatt av kommunstyrelsen för att ta fram en vision och en strategi för det här enorma nybyggnadsområdet som vi har. Vi har ju plats att bygga hela innerstan, alltså hela innerstan, inom Vallgraven, Linnéstan, Vasastan. Vi har plats att bygga det en gång till, om vi vill. Och den här gruppen ska nu fram till 2012, som den gruppen som handlar med då, ska ta fram en vision och strategi för det här. Och en vision är ju helt enkelt svaret på frågan, vad är det vi ska göra för någonting? Och strategi är ju svaret på hur man ska göra det. Och där har ju vi lite ett inspel då. Ja. Tips på hur man ska gå tillväga med det. Det är fler som har inspel här också, ja. Det är bra. Vision, centrala Älvstaden, för det har ju kommit enormt mycket visioner, det visioneras väldigt mycket och det efterfrågas väldigt mycket visioner. Och då är frågan, vad ska vi göra då med det här enorma området? Ska vi fortsätta som vi har gjort de senaste 20 åren och bygga ett till Norra Älvstranden? Är det det vi vill göra med det här enorma området? Alltså, ska vi bygga köpcentrum, bilberoende köpcentrum som ligger isolerade från annan bebyggelse? Stora kontorsområden som står öde efter arbetstid. Bostadsområden utan någon service eller några verksamheter överhuvudtaget, utan något stadsliv eller någonting, utan rena bostadsenklaver. För människor med hyfsade inkomster. En centralt belägen sovstad. Är det det vi vill skapa? Ja, det är ju det som den här styrgruppen får fundera på, om det är en bra idé. Vi i Jimby tycker ju då inte att det är en bra idé. Nej. Eller vad säger du, Jesper? Nej, jag håller helt med. Det är nog inte detta vi vill se. Nej. Utan vad man vill, vad man skulle kunna göra faktiskt, vad vi har chansen att göra nu, är ju att bygga en ny innerstad. Alltså lägga till en ny innerstad. Och det är någonting som vi tycker vore väldigt positivt och roligt om man gjorde. Det vill säga en stad som har de stadskvaliteter, de roligheter och den typen av täthet och urbant liv som finns i den befintliga innerstan. Det vill säga genuina stadsmiljöer med mycket verksamhet, mycket människor blandat, vackra, spännande miljöer, utrymme för att göra... Här ser jag lite bilder från den fantastiska innerstad som vi har. Det kom ju nyligen en undersökning som visar att Göteborg är ett av de populäraste städerna i Sverige. Folk vill flytta hit och vill leva här. Och det är mycket för att vi har en fantastisk innerstad med fantastiska kvaliteter. Haga ser ni här till exempel, eller Linnégatan, Vasastan, andra Långgatan där det händer en massa spännande grejer. Det är det som är attraktivt att locka människor. Och det vore ju jättekul om vi kunde bygga mer av det här så att fler människor, även de som inte har jättemycket pengar, får möjlighet att ta del av de här kvaliteterna och bidra till stadslivet. Och det är vad vi vill. Nu är inte det bara faktiskt vad vi vill, vi i Jimby. Utan det är faktiskt en, om man vill kalla det, en vision som delas av alla er som kommuninvånare. Vi har nämligen en fantastisk översiktsplan som är jättebra. Och som jag vet finns här i lokalen också. Om ni är nyfikna på den, så ta och läs den noggrant. För den är jättebra. Den är så bra så att den blivit nominerad till planpriset 2010. Sveriges arkitekters storpris. Och jag kommer att bli oerhört upprörd om inte den vinner. För den måste vinna. För den är bäst. Så den är jättefin och jättebra. Och i den här visionen så säger man väldigt tydligt just att man ska bygga en levande blandstad. Det här begreppet som återkommer.
i de centrala förnyelseområdena så ska vi ha en levande, tät, rolig, spännande, grön och fin stad. Så det här finns redan, visionen finns redan. Vi behöver inte visionera så oerhört mycket mer. Det kan man göra om man vill, det är jättebra. Men utöver att visionera och drömma och hitta på fantasigrejer så kan vi försöka fundera lite grann på hur vi ska åstadkomma det. För det har ju visat sig väldigt svårt att förverkliga de här visionerna. Och det är någonting som vi stöter på ofta när vi studerar detaljplaner som kommer. Alltså hur verkligheten faktiskt ser ut. Det är en sak, det här står ju alla och säger hela tiden. Men vad händer utanför workshopen? Det är ju det som, alltså vad händer i verkligheten? Och där bygger man inte den staden. Eller? Nej. Nej, du håller med. Jag håller helt med. Jesper håller med. Jag är bara titta på modellen här. Ja, precis. Ja, ni kan ju se vilken stad vi har byggt. Så vad är viktigt då om man ska ha nu en strategi? Ja, ska man bygga någonting? Alla som haft kontakt med byggbranschen överhuvudtaget vet ju att om man ska bygga någonting så är det väldigt bra om man har en tydlig kravspecifikation på vad som ska byggas. Istället för att säga, där ligger en bunt med pengar, bygg någonting som är fint. Utan att man försöker specificera vad är det vi vill ha för någonting. Hur ska det se ut? Hur ska det fungera? Så att inte minst vi medborgare har en chans att följa det här och utvärdera och se, blir det verkligen det som vi har kommit överens om och som vi bestämt oss för demokratiskt? En tydlig kravspecifikation alltså är det vi förespråkar i Jimbro. Och det bör vara en strategi som ser till att vi skapar då, för att uppnå de mål som finns i översiktsplanen så behöver vi ha en stadsstruktur som skapar flöden av människor och liksom, intensiva mötena med verksamheter och bostäder. Och liknande. Vi behöver en befolkningstäthet som motsvarar den i innerstan. Alltså du kan, om du inte bor tillräckligt mycket människor i ett område så är det svårt att få igång det här livet som man förutsätter. Linnéstan till exempel är den tätaste stadsdel vi har och det har inte resulterat i att det är den minst populära eller den mest fruktansvärda och hemska stadsdel som finns, utan tvärtom så ger det oerhörda kvalitet. Vi behöver också en lokal täthet som i innerstan. Gå längs Andra Långgatan, det är en rolig och spännande kul gata. Tänk på nästa gång ni går där hur mycket lokaler det finns. I stort sett varje hus, möjligtvis bortsett från ett kommunhus eller något som de byggde på 80-talet. Men bortsett från det så är varje hus har lokaler där människor kan hoppa in och göra roliga spännande saker. Så om vi ska bygga en ny innerstad så måste vi ha åtminstone samma lokaltäthet som vi har i innerstan. Det går inte att sprida ut någon lokal per kvarter eller så där och hoppas att det ska bli spännande och kul. För det blir det inte. Och något annat som vi måste, om vi ska följa översiktsplanen då, ha tydligt. Det är att vi ska ha en social blandning. Alltså olika sorters människor. Både människor som kommer från olika ställen på jorden. Folk som har flyttat hit nyligen, kanske folk som har bott här länge. Men också unga människor, gamla människor måste vara blandade. Alltså olika åldersgrupper och olika inkomstgrupper naturligtvis. Och då måste man ju vara väldigt tydlig och ha en tydlig strategi för hur man ska åstadkomma det. Barnfamiljer, singlar, vi vill ju att alla de här olika befolkningsgrupperna som finns då ska kunna blandas och mötas och få en förståelse för varandras behov och sådär. Om vi ska ha ett fungerande samhälle. Och en varierad arkitektur. Det är ju en smakfråga mycket förstås, men vi föredrar ju en stad där varje fastighet har någon typ av individuellt uttryck. Där du inte går genom en hel stadsdel som ser ut som en samling med sockerbitar bara som liksom upprepas i oändlighet. Utan att man har en tydlig variation där i stadsmiljön när man promenerar runt. Och att det är viktigt. Och där hänger ju också ihop med hur man förhåller sig till äldre bebyggelse. Vilket jag vet att du värnar om. Ja, det tror jag de flesta värnar om. Vår historia och att vi vill bevara så mycket som möjligt av de vackra och bra byggnader som vi har kvar i stan. Ja, för det är också ett lätt sätt att få en social blandning. Till exempel om vi tar ett projekt nu på Mastugstaden som man pratar om, man ska bygga. Där ligger kommersen som är en väldigt enkel, billig byggnad där det går att göra för väldigt billig penning, ha mycket aktiviteter. Det är marknader, det är roliga fester och allt möjligt som händer där. Och det kostar inte bara stå där. Sen rasar det förmodligen ihop om en 10-20 år sådär.
Men det finns ju ingen anledning att gå in och riva det och så bygga något annat som är dyrt istället, utan låt det finnas sida vid sida, det gamla och det nya. Och på det viset får du också en social blandning. Dels människor som kan bo där förstås, men också människor, det är också viktigt, olika typer av verksamheter som lockar olika typer av människor.